ska det byggas nerifrån. Svensson. Och så Karabacek, och pucken studsar i nät för 3-1. Är det styrning från Bunsis? Han har klubban i två delar här, Karabacek, men han bryr sig nog inte så mycket om det. Det är 3-1. Svensson bygger här nerifrån. Karabacek och Bunsis. Ja, det är en wobblandes puck som Bunsis styr in på främre.